Vad är det här? Vi tar väl och undersöker det. Ursäkta mig, jag vill ha mina ägg på en tallrik, tack. Oj då. Nej, tyst med dig. Spring, jag vill inte bli middag. Stygga pojke. Sätt på dig kläderna. Det var bättre. Jag vill inte bli medlem i det här gymmet. Nej, jag skulle inte ens bjuda in dem till mitt teparty. Familjen Green i storstan. På Disney XD. Lorenzo kan vara ganska jobbig att vara i närheten av. Här är fem gånger då han inte uppförde sig så bra. På plats nummer fem. Ricky. Ja, vad är det nu, Lorenzo? En liten present till dig. Ta emot! Det där var inte så trevligt. På plats nummer fyra. Jag ser att de redan har gett dig ordningsreglerna. Ja, det verkar vara en hel del att läsa. Oroa dig inte. Det är inget svårt att lära sig reglerna här. Helt enkelt, när jag ser hoppa så ser du rökt. Åh nej, Gabbos alla papper. På tredje plats. Pulpo. Ja? Du missar visst en fläck. Där. Den där lilla fläcken. Nej, den lilla fläcken kommer alltid få vara kvar där. Därför att det är allt som finns kvar. Den sista knäppskallen som kritiserar hygienen i min kafeteria. Låt mig ner. Ja, passa dig, Lorenzo. På andra plats. Vad är det här? Det är talet som Isabel bad mig att skriva. Gillar du det? Iad. Platsen där unga idrottares drömmar blir till verklighet. Ja. Det var det larvigaste jag har hört. Det där var elakt. Och slutligen på plats nummer ett. Allvarligt. Förlåt, men jag tappade den bara. Det var inte meningen. Jag tror det där var avsiktligt. Men vi vet att du är en snäll kille. Längst där inne. Se mer av Disney Eleven på Disney XD. Med Disney XD vaknar du upp till en vacker, stillsam morgon. Bli ett med naturen. Fågel! Låt all stress rinna av dig. Lyssna på ljuden från havet. Umgås med din kärleksfulla familj. De gillar mig verkligen! Lev ut dina drömmar och var den bästa du kan vara. Självklart, chefer! Vardagsmånad från klockan 7 på Disney XD. Det händer så många spännande saker i de nya avsnitten av Amphibia. Hopp, hopp sammanfattar det hela. Varsågod. Ja, jag tror det där sammanfattar allt. Amphibia, nya avsnitt vardagar klockan 17:30 på Disney XD.